Hej och välkomna. Som jag precis presenterade så kommer nu ett seminarium som Friday for Future och My Rights har, mest utsatta, minst inkluderade, klimatkrisen ur ett funktionsrättsperspektiv. Inkludering är en väldigt viktig fråga, men tyvärr utblir allt för ofta inkluderingen. Kopplingen mellan klimatrörelsen och funktionsrättsrörelsen ses inte alltid som självklart. Det hoppas vi på att ändra idag, och jag tror att vi kommer ha ett högintressant och lärorikt halvtimme framför oss. Jag vill börja med att introducera Eleonora Ali Udman, klimat- och funktionsrättsaktivist, aktiv i Friday for Future, som kommer presentera organisationen. Okej, den sitter lite fast. Jag får sitta så här. Ja, jag heter då Eleonora och och Fridays for Future är en gräsrotsrörelse som startades 2018 i samband med valet när Greta Thunberg började strejka, skolstrejka för klimatet. Vår nästa deltagare här är Rebecca Krebs, projektledare för Arvsfondsprojektet Inkludera flera och medarbetare på Marite, som ska presentera organisationen. Ja, hej allihopa. Rebecca heter jag. Fredrik sa väl det mesta. Ska prata lite, men jag tänker att vi kanske ska presentera den också. Kan du dra lite grann om My Right som organisation? Ja, förlåt. My Right är ju då funktionsrättsrörelsen, alltså den svenska funktionsrättsrörelsens organisation för internationellt utvecklingssamarbete. Vilket innebär att vi jobbar med personer med funktionsnedsättning och fattigdomsbekämpning. Och vi jobbar för personer med funktionsnedsättning i hela världen tillsammans med den svenska funktionsrättsrörelsen. Hur ser du på när det gäller liksom den här inkluderingen mellan funktionsrättsrörelsen och klimatrörelsen? Det är ju otroligt viktigt. Det finns ju många kopplingar och paralleller som finns. Jag tänkte jag skulle dra lite inför alltså vad just en person med funktionsnedsättning är. Eller vilka man pratar om då. För det är en mycket större grupp än vad många tänker. Och personer med funktionsnedsättning finns ju överallt i alla åldrar, i alla religioner, alla etniciteter, samhällsklasser. Överallt helt enkelt. Och det innebär inte bara att man typ till exempel har svårt att se eller att man har svårt att höra eller svårt att gå eller röra på sig. Utan man kan även ha en kronisk sjukdom och man kan även ha olika typer av allergier. Även neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, till exempel ADHD eller ADD. Man kan även ha olika typer av psykisk ohälsa. Så det här spektrumet av personer med funktionsnedsättning är otroligt brett. Eleonora, hur ser du på liksom klimatet, inkludering ur ditt personliga perspektiv men också från organisationens? Ja, jag tänker ju att liksom klimatkrisen och funktionsrätt är väldigt nära varandra, även om man kanske inte drar den kopplingen. Jag själv är ju funktionsnedsatt och påverkas väl på ett eller annat sätt av klimatkrisen lite mer än kanske de utan funktionsnedsättningar. Och jag tycker det är väldigt viktigt att organisationer och föreningar och företag och allt vad det kan vara tänker på den kopplingen, för det är ändå 15% av jordens befolkning som lever med funktionsnedsättning, och det är inte så att vi inte finns liksom. Vi är ju liksom överallt, vi är många människor som behöver inkluderas och vars perspektiv behöver liksom få vara med. Kring det, kan du liksom kort ge ett exempel på när du känner att du har blivit inkluderad i liksom det, eller vad du har gjort för att skapa inkludering i organisationen? Ja, alltså i Fridays for Future så försöker vi jobba mycket med inkludering, och det gör vi ju liksom, vi gör på många olika sätt, men jag känner att just det, till exempel då Fridays for Future, så liksom det perspektivet välkomnas väldigt mycket.
Och det är ju härligt. Jag vill bara direkt en följdfråga här. Ser du det som det mest viktiga? Att man känner sig välkommen när man kommer till en organisation? Ja, men det tror jag. För att om man känner sig välkomnad och inkluderad så kan man ju vara med och delta på ett mycket bättre sätt. Och känner man att ens perspektiv värderas och faktiskt är viktigt så kanske man liksom kan jobba vidare på det. Och till slut så kanske det blir norm att man alltid inkluderar funktionsnedsatta. Liksom. Okej. Jag vill också ta med Nunne Engelbrecht i samtalet, verksamhetsutvecklare på Marite. Jajamän. Varför ser du att det är viktigt att ta med personer med funktionsnedsättning i klimatrörelsen kopplat till funktionsrätt? Jo, men det gör det på ganska många olika sätt. Som Ilona säger så är det ju 15% av världens befolkning som har en funktionsnedsättning. Och kollar man på de allra fattigaste i världen, då är det 20%. Vi vet sedan tidigare att det är de fattigaste som drabbas hårdast av konsekvenserna av klimatförändringar till exempel. Och inkluderar vi inte de 20%, då är det ganska många personer som vi missar. Ibland så kan det vara lite abstrakt det här med hur då inkludera. Till exempel så jobbar de organisationer som vi samarbetar med runt om i världen, de jobbar ju med det här på olika sätt. Och något av det som man gör för att lindra de konsekvenserna som finns av klimatförändringarna är ju att ha till exempel early warning systems. Alltså man varnar för om det ska komma en tsunami till exempel. Och många av de här systemen, de bygger på ljud. Lite som Hese Fredrik här i Sverige. Man har alltså, man ser på något institut någonstans att nu ska det komma en tsunami. Och då trycker man på en knapp och då säger det wiu, wiu. Och då vet folk hur de ska förhålla sig. De vet att de ska söka skydd. De vet att de ska gå upp på ett berg. Men om man inte hör, då får man inte den informationen. Man kan helt enkelt inte söka skydd. Och det gör ju då att de organisationer som vi jobbar med, de försöker se till att personer med funktionsnedsättning, de inkluderas i de beredskapsplanen som finns. Vi har en organisation i Nicaragua till exempel som har jobbat mycket med det här. Och har fått till stånd ett avtal med myndigheterna i sina pred som jobbar med att förebygga katastrofer och naturkatastrofer. Så nu ingår liksom funktionsrättsperspektivet just i de här planerna. Så man gör övningar där man ser till att även personer med funktionsnedsättning till exempel evakueras. Så det är ett av de sätten som vi ser. Därför det är viktigt att vi pratar om de här frågorna. Eleonora, om man är förtroendevald eller möjligtvis anställd i en organisation, har du något konkret tips på liksom hur man skulle kunna inkludera mera? Ja, alltså jag tänker ju att låta personer med funktionsnedsättningar faktiskt få dela med sig sina erfarenheter och ta plats och liksom själva få berätta. För det är ändå vi som vet bäst om vad vi behöver. Och då tycker jag att det är ganska lämpligt att inkludera oss på det sättet. Jag vill följa upp det här då. Om man är en aktivist och just gör en skolstrejk, hur kan man inkludera där liksom rent praktiskt? Jag tänker information kan ju gå att göra lättläst. Det går att fixa teckenspråkstolk till strejker och demonstrationer. Det går att se till att folk som sitter i rullstol kan ta sig fram. Och sånt. Kring det. Hur ser ni på synligheten när det gäller personer med funktionsnedsättning? För man kan också säga så väldigt grovt så är det också så att vissa funktionsnedsättningar syns ju inte med liksom rent visuellt och andra funktionsnedsättningar syns ju lite mer tydligt. Men också när det gäller kommunikationen här, när man kommunicerar kring klimatfrågan och så. När man generellt så kan man ju säga att personer med funktionsnedsättning och det gäller inte bara personer som har en osynlig funktionsnedsättning utan personer med funktionsnedsättning i stort har ju varit och är fortfarande på många sätt en ganska osynliggjort grupp.
Det ser vi i bristen på insatser som riktar sig till de här personerna. Vi ser det på bristande inkludering i många organisationer men också i samhället i stort. Så synligheten är ju minimal. Och när du pratar om det här med hur kan man se till att liksom inkludera folk. Egentligen så är det inte så himla svårt. Mycket handlar om information. Kan alla ta del av informationen? Det handlar också om att man lyfter gruppen i till exempel styrdokument. Man ser till att de insatserna man kanske gör både i Sverige eller i vårt fall också runt om i världen att de inkluderar personer med funktionsnedsättning. Man ser till att man kan mäta på det här så man vet, når vi de personerna som vi vill nå? Ofta så göms gruppen personer med funktionsnedsättning i en större grupp som är sårbara grupper eller vulnerable groups. Och det räcker liksom inte, utan man måste skriva ut mål och indikatorer för att se när man når vi de här grupperna. Gör vi inte det, hur kan vi göra det? Och då ser vi gärna att man jobbar lite som man har gjort med genderperspektivet till exempel. Där man liksom har twin track approach. Man jobbar specifikt med att mainstreama funktionsrätt. Man ser alltså till att personer med funktionsnedsättningar inkluderade i alla de insatserna som finns. Och sen har man också specifika insatser som riktar sig specifikt till personer med funktionsnedsättning. Det är jättebra det här kring det med inkludering och så. Men har ni stött på några utmaningar? Alltså, både konkret och kanske lite grann på organisationsnivå? Ja, alltså någonting som jag har tänkt på lite grann är att liksom inkludering och tillgänglighet är någonting man kanske tänker på i efterhand. Det är inte riktigt någonting som kommer när man planerar, alltså så här, i själva planeringen från första början, utan det är så här, just det, vi kanske måste fixa teckenspråkstolk, lite sånt. Och det tycker jag är lite synd, för jag tycker ändå att tillgänglighet ska vara någonting som man tänker på från första början. Och det tycker jag är väldigt viktigt för organisationer och rörelser att tänka på. Jo, men jag håller med. Sen är det väl också, jag tror det finns en uppfattning om att tillgänglighet är väldigt svårt, där det är svårt att prata om. Det finns kanske lite av en, man vill inte riktigt ta i frågan, man vågar inte riktigt. Men det är ju ganska små medel egentligen som man behöver. Till exempel det här med bara skapa en miljö där man känner sig inkluderad. Det kan ju till exempel bara en sån liten grej som att ska du ha ett evenemang, när man gör en liten ruta längst ner i anmälningsformuläret där det står har du tillgänglighetsbehov, vad behöver du, kan ju göra ganska mycket, både utifrån att personen som ser inbjudan känner sig välkommen och vet att man kan ta del av informationen, men också för att påbörja en dialog helt enkelt. Eleonora, jag vill ändå komma tillbaka lite grann, för jag tyckte det var väldigt intressant det här du säger just med välkommen kring det. Har du liksom bygga på lite grann det Nunne säger här. Finns det något liksom konkret hur man ska göra för att känna personer sig välkomna? Ja, alltså det var för några månader sedan så pratade jag med ungdomar och unga vuxna med intellektuell funktionsnedsättning, och de berättade för mig att det här med att känna sig välkommen är så otroligt viktigt. Och det kan verkligen vara någonting så enkelt som att bara ha information lättläst. Och har man det i en organisation, till exempel, ja, men dokument kan vara lättlästa. Då är det lätt för personer med intellektuell funktionsnedsättning att komma in i organisationen och hjälpa till. Om de känner att de vill engagera sig i någonting, speciellt så här, ja, men rörelser och aktivism och sånt. Det kan ju vara ganska otillgängligt, men finns dokument och sånt som kan hjälpa till så gör ju det saken mycket enklare. Och det kan ju också gynna alla, alltså tillgänglighet gynnar verkligen alla. Och gör att alla känner sig välkomna, för att allas behov tillgodoses liksom. Vi har ett gemensamt seminarium idag, Man Right och så liksom. Förlåt, Friday for Future. Men i vanliga fall så ser vi inte kopplingen mellan klimatrörelsen och funktionsrättsrörelsen. Alltså, kan ni se varför? Finns det en förslag på lösning där? Alltså jag skulle säga att i de flesta fallen så ser man inte kopplingen med funktionsperspektivet och någon rörelse. Utan det är som jag sa, det har ju varit en ganska och är en ganska osynlig grupp.
Och mycket av det som vi pratar om här när det kommer till inkludering, det går ju egentligen, alltså det gäller ju inte bara när vi pratar om klimatrörelsen, utan alla rörelser och alla organisationer. Så det är ju inte bara där det brister. Men jag tror att man, det finns liksom en... Jag tror att många tycker det är svårt att prata om. Det är många som inte vågar ställa en fråga. Och de flesta som lever med en funktionsnedsättning har ganska lätt för att prata om vilka behov de själva har för att göra information tillgänglig eller för att man ska kunna delta och sådär. Så jag tror att det är mycket den yttre världen som kanske sätter stopp för det här, för man inte vågar liksom vara rädd att göra fel. Helt enkelt. Sen brukar jag säga att jag tycker att osynliggörandet är ju det värsta. Liksom, du kan ha ett obekvämt samtal, men får du inte vara med i samtalet överhuvudtaget, nej, men då är det ju mycket värre. Jag håller med. Ja, du sa verkligen allt jag tänkte säga. Ja, men det är väl en gemensam upplevelse helt enkelt. Ja. Jag tror att det är nu många i funkisrörelsen som känner så. Så lite grann våga fråga och våga göra någonting. Ja, och man kan ju också tänka så här att försöker man inte inkludera, det är också ett val. Och även om det är ett icke-val så är det ett val. Och då vet man att då blir det i alla fall inte bra. Försöker du, då finns det ändå en bra chans att det faktiskt betyder någonting, att du kommer ganska långt. Jag håller med. Och det här med att fråga just, jag tycker det är så otroligt viktigt, för jag personligen har absolut inga problem med att få frågor. Och jag tänker att om man frågar, då blir det så mycket lättare att inkludera och det blir liksom verkligen bara bättre. Jag tror det kan hjälpa organisationer också att man vågar fråga. Så om man jobbar inom en, kan man säga, en organisation som jobbar internationellt, Marit, kan man höra av sig till? Det kan man absolut. Något av det som vi jättegärna vill att folk gör är också att man hör av sig, inte bara till oss, men också till andra organisationer som är av och för personer med funktionsnedsättningar. Oftast så är organisationerna som jobbar med det här väldigt insatta i sin egen fråga och vet hur man kan tillgängliggöra både insats och information för den specifika målgruppen. Så man får jättegärna höra av sig. Vi kan också tipsa om Funktionsrätt Sverige här i Sverige som jobbar nationellt med de här frågorna, som är en paraplyorganisation där många av de olika funkisorganisationerna är med. Jag tänker typ om man med en organisation eller har ett företag eller en förening eller vad som helst, då kan man väl också höra av sig, tänker jag, och få liksom lite material och liksom hjälp om man behöver komma lite på traven med inkludering och sånt. Det kan man absolut. Sen finns det också något som heter Funka som hjälper med att tillgängliggöra information och har jättemånga bra tips och råd om det är något man är ute efter. Kring det, om man vill starta en skolstrejk och har en funktionsnedsättning kring det, hur gör jag då? Bra fråga. Det finns ju många lokala grupper redan som vi har aktiva överallt i hela Sverige som man kan gå med i, och där kan man till exempel höra av sig till dem på Instagram eller vad som helst. Och om det inte finns en strejk i ens stad eller kommun, så kan man höra av sig till oss på Instagram, liksom våra nationella Instagram. Och så kan vi hjälpa till därifrån. Hjälpa till att komma in i liksom gemenskapen och rörelsen och så. Ja, det är ganska enkelt. Det är bara gå med. Så ta kontakt på Instagram eller sök efter den lokala liksom organisationen. Precis. Jättespännande. Frågan är, ska vi har vi någon publikfråga? Där har vi en. Ja. Jag kan då. Ja.
Fråga för publiken var, vilka begrepp tycker ni är bra att använda när det gäller funktionsnedsättning och så? Ska man använda funktionsnedsättning, funktionsvariation, funkis, funktionshinder? Det finns många varianter. Det finns många varianter. Kärt barn har många namn. Och jag skulle säga att orden är det som betyder minst. Det vi gör hos oss, det är att använda personer med funktionsnedsättning. Vi säger inte funktionsnedsatta för att vi tänker att man är mer än sin funktionsnedsättning. Så man har en funktionsnedsättning, man är inte sin funktionsnedsättning. Men det finns också folk inom funkisrörelsen som tycker annorlunda. Så det är liksom inte så att det finns ett enkelt svar på det. Sen jobbar vi med den FN-konventionen som heter konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och det är ett annat skäl att vi använder just det begreppet. Sen finns det ju åsikter om normbrytande funktionalitet och sådär. Jag tror det finns lika många åsikter som det finns begrepp. Och det finns nog inte ett rätt eller fel. Så jag tror det viktigaste är när man pratar om frågan. Och så får man lära sig lite efterhand hur man ska göra. Ja, jag studerade specialpedagogik i gymnasiet. Och där gick vi igenom det där. Och då så kom fram till att funktionsnedsättning är ju liksom... jag personligen till exempel, jag föredrar liksom, jag är funktionsnedsatt. Min funktionsnedsättning, eller mina diagnoser är... alltså de nedsätter min funktion liksom. Och jag ser inte riktigt det som något negativt, utan det bara är, jag är funktionsnedsatt. Och det finns liksom, jag har ingen negativ liksom tanke bakom det, utan det bara är. Och det var lite så vi gick igenom i specialpedagogiken också. Och sen så pratade vi om att funktionsvariation, det har vi väl alla på något sätt. Alltså vi fungerar olika, vi har olika variationer i hur vi fungerar. Och funktionshinder är miljön, alltså det blir ett funktionshinder om man kanske inte kan ta sig någonstans för att man sitter i rullstol. Det blir ett funktionshinder om inte det finns teckenspråkstolk på olika ställen. Eller att det inte finns lättläst information. Så det var lite det vi gick igenom på specialpedagogiken, och det tyckte jag var väldigt intressant. Ja, vi brukar också skilja mellan det. Liksom att du har en funktionsnedsättning och ett hinder finns i omgivningen. Du kan aldrig själv vara ett hinder, utan det är omgivningen som är ett hinder. Precis, för om saker och ting är tillgängligt så är inte funktionsnedsättningens hinder liksom, utan det är, eller inte alltid i alla fall. Det är klart att min ADHD till exempel, den kommer väl alltid vara där, men jag kan ju underlätta i, eller omgivningen kan ju underlätta så att det blir lättare att ha ADHD liksom. Så om man sammanfattar liksom, våga testa liksom, det är det viktigaste, våga börja inkludera. Kan man sammanfatta det så? Så kan man absolut sammanfatta det. Så skulle jag också säga, var medveten om de diskriminerande strukturerna som faktiskt finns. Och har ni insatser, det gäller både Sverige men också globalt. Var också medveten om att olika diskrimineringsgrunder samspelar. Så det är också så, är du kvinna med funktionsnedsättning, då är du oftast mer utsatt än om du är en man med en funktionsnedsättning eller om du är kvinna utan funktionsnedsättning. Så var medveten om de strukturerna som finns och den diskrimineringen som definitivt finns. Och så får vi väl bara börja ändra på det. Ett steg i taget. Ja, vi ska avrunda här snart. Har ni några slutord ni vill säga till de som sitter i publiken, andra organisationer, aktivister? Våga inkludera och se till att tillgänglighet inte kommer som en eftertanke, utan att det alltid finns där i början när man organiserar och planerar. Våga fråga, våga börja inkludera. Tack så mycket. Tack Nunne, tack Eleonora och tack Rebecca. För mig har det här också varit jätteintressant. Det visar sig att vi har mycket att arbeta på just nu när det gäller att inkludering av personer med funktionsnedsättning i klimatrörelsen, men jag skulle också säga i alla former av rörelse, inte bara klimat, men det är det vi pratar om idag. Men också att ta in det här som Nunne tar i slutet, att det finns ju andra aspekter också som man ska ta in. Vill man
veta mer så tror jag att den här mycket kompetenta panelen svarar gärna på frågor efter seminariet. Det är också så att MyRight har ett monter till höger om man, eller vänster blir när man går ut här vid trappan. Och sen finns det självklart hemsidor, sociala medier, ni hörde om Instagram. Det finns alla möjligheter till kontakter. Liksom. Jag tror också att ni kanske har fått en kasse eller det ska finnas någonting som formar. Det finns en kassa om ni vill ha lite mer information och så. Det finns ett jättebra flygblad för organisationer, vad ni ska tänka på när ni ska börja med inkluderingsfrågor mer. Så stort tack för mig. Tack att ni lyssnade och ha en väldigt bra fortsatt bokmässa. Stort